Tja allihopa, välkomna tillbaka till en sprillans ny video. Den här videon jag tänker ta upp för er kanske kommer vara att ni får en sån här uppfattning om att nu tar jag upp om en youtuber bara för att jag kanske vill fiska views och allt sånt där. Det kanske är det, men det är inte så att jag lägger upp nu den här videon för att det är med avsikt eller att jag medvetenhet gör. Utan det här är liksom mitt sätt nu att, kan man säga, hjälpa folk. För att jag är en sån där att jag hatar på riktigt att se hur folk mår. Alltså att de mår jättedåligt, om de kanske haft en dålig dag eller någonting. Då vill jag alltid vara där för att liksom muntra upp dem och liksom rädda deras tråkiga situation, liksom vad de har varit med om. Och det är precis som jag tänker nu ta upp i den här videon. Det här handlar nu alltså om vår älskade youtuber Ludse. Som ni kanske vet, han blev ju hackad för cirkus 2 månader sedan då. Men det liksom såg ju ut som att han höll på att få tillbaka sin kanal. För att han fick ju kontakter då med Google, YouTube och allting. Och han fick ju tillbaka det, men sen visade sig om att allting i princip putsväck bara försvann. Jag försökte logga in på mitt Google-konto, jag kom inte in och jag tänkte bara, alltså, har jag blivit hackad nu eller vad är det sånt här? Bara, nej, jag skrev säkert fel lösenord eller någonting, tänkte jag. Jag fick ett mail till min privata e-post, inte min sponsorship som är offentlig, utan min privata. Så stod det, den här mailen har ändrats till återställningsadress eller någonting. Jag tänkte bara, vad är det som händer? Jag försökte logga in på mitt Google-konto där jag har alla kanaler. Jag kommer inte in. Ludse-kanalen var ju kvar och videon låg uppe. Men jag kom inte in på kanalen. Jag snackade med min manager, Stefan, som är manager på Ninetone, där jag är med. Stefan tog kontakt med USA. De skulle kolla på det där. Och sen efter 2 dagar, när jag inte hade kunnat komma in på kanalen alls, så döptes kanalen om till Andrew Jang. Eller någonting, det är något botnamn, jag har ingen aning. Och så var det exakt som det var för Tarzan och konstiga bloggen. Det var någon som ville livestreama och försöka skämma massa folk på bitcoins typ. Jag tänkte bara, så, vad är det som händer? Att liksom hela hans livsstil, alltså hela hans arbete, vad han har lagt ner på sin kanal och allting, bara i princip borta för alltid, forever. Och liksom det är inte bara det har hänt för Ludse, utan Tarzan blev ju hackad, konstiga bloggen blev ju hackad. Och man trodde ju såklart att Ludse skulle få tillbaka sin kanal och allting, precis som det gick för de andra två. Men så hände det att allting bara försvann. Men han hade liksom inte i princip samma tur som andra övriga hade, utan hans YouTube-liv liksom bara gick ner i graven. Jag tycker det är så himlans orättvist. Alltså när man har liksom kämpat liksom i ur och skur, timmar ut, typ sådär, går upp tidiga morgnar, spelar in en video och sen sitter och redigerar och allting. Man lägger ner i princip hela sitt liv, hela sin passion för det här med YouTube och göra sina YouTube-videos så det ska underhålla folk. Och jag kan säga att ja, jag kämpar också mycket för min kanal. Jag kanske inte kommer vara uppe i den där nivån som jag hade trott från början. Jag har nu hållit på med YouTube i 4 år då och vi är liksom snart uppe i 5000 prenumeranter. För mig är det stort, men för alla de här övriga som har de här mängderna då och sen bara försvinner hela deras kärlek och deras passion av det här. Så därför i den här videon nu vill jag ta upp om att vi måste nu hjälpas åt allihopa. Visa nu det här stora stödet och att vi hjälper nu Ludse att få tillbaka sitt liv, kan man säga då. För YouTube är ju hans liv. Det är liksom han försörjer sig på. Att det är hans stora passion. Och nu har han startat upp en ny YouTube-kanal. Jag kan droppa den högst i beskrivningen här. Alltså ni går ner på den och går in och prenumererar på hans kanal. Gör det direkt nu på en gång. För han förtjänar inte att få sånt här liksom slängt i ansiktet av att när han hade sin kanal och att den blev hackad. Det såg ut att det går tillbaka, men det sen bara liksom försvann totalt. Så allihopa där ute nu, liksom gå in och prenumerera på Ludses nya YouTube-kanal. För jag tycker att han är en riktigt bra YouTuber. Han är verkligen förmedlar kvalitet i sina videos och hans reaktionsvideos, hans Omi TV-videos, i princip alla hans videos. De är riktigt bra. För om vi kunde rädda Tarzan och konstiga bloggen, så kan vi garanterat rädda Ludse om att få tillbaka alla sina följare han hade sen innan på sin kanal innan den blev hackad. Så än en gång, gå ner på länken som är överst här i min beskrivning. Det är liksom länken till hans nya YouTube-kanal. Så in, bomba prenumerera-knappen och slå på notifikationsklockan. Då tror jag verkligen att Ludse skulle uppskatta det jättemycket. Och Ludse, om du kollar på den här videon, vi ska hjälpa till nu att du får tillbaka ditt YouTube-liv. Så alla bröder och systrar från norr till söder i vårt avlånga land, vi ska hjälpas åt nu allihopa. Så med det sagt och gjort, jag vill tacka dig jättemycket att du ville kolla på den här korta lilla uppdateringen. För att nu har jag sagt mitt. Det här är min grej nu, att hjälpa folk.
folk. Och sociala medier, ja, det hjälper mycket. Men YouTube, jag har inte sett så många lägga upp YouTube-videos om att hjälpa någon som ligger risigt till. Och det här är nu mitt sätt att förmedla min kärlek och mitt stöd till andra YouTubers. För att vi är liksom kollegor allihopa, vi är bra kompisar och allting. Och det här är nu, jag vill hjälpa andra YouTubers hur de än mår och att de mår jättedåligt. Så det här är mitt sätt nu att vilja hjälpa någon som är verkligen i nöd. Som med det sagt gjort, du får gärna prenumerera här på kanalen, för att vi är jättenära 5000 nu. Det är mindre än 200 kvar nu. Så allihopa där ute, ni får jättegärna prenumerera. Och sen som sagt, ni får gå ner på klippet också och bomba sönder like-knappen. Och det sista jag kan säga nu i den här videon, att du får jättegärna kolla på den här spellistan, för det kan jag rekommendera för dig. För här finns det jättemånga videos som du nog kan ha missat på min kanal. Eller så kan du kolla på det här videoklippet, för det kan jag också rekommendera för dig. Och du får gärna tumma upp det också när du har kollat på det. Och ha det riktigt bra med dig nu, och ha en fortsatt grym härlig sommar. Så ses vi i nästa video.